nu är det ju så att min syster har ändrat stil. Förut var hon kanske lite mer sådär flickig. Hon kunde ha klänningar. Nu är ju min syster... vad ska man säga? Nu är min syster... gay. Och när man kanske blir gay så kanske man då också även ändrar lite av sin stil.